Red herring. Hur kan man vinna en debatt utan att vinna? En red herring fungerar som en distraktion, alltså något som flyttar fokus från huvudfrågan till ett villospår. Villospåret kan vara ett elegant vederläggande av ett felaktigt påstående från en meningsmotståndare som flyttar fokus från vad som diskuteras från början. Låt säga att två personer har olika uppfattningar i en fråga och att den ena begår ett misstag som är irrelevant för frågan som diskuteras. Kan det här utnyttjas av meningsmotståndaren? Man kan också tänka sig att personer som diskuterar ett vetenskapligt ämne där den ene helt enkelt har rätt och den andra helt enkelt har fel och ingen är beredd att ändra uppfattning. Den som har rätt i sak har inga skäl att anta den andra sidans ståndpunkt och den som har fel kanske har fel på grund av sin ovilja att ta intryck. I det här läget är det intressant för den som har fel att vinna debatten på något annat vis, kanske genom att släppa lös en red herring. Tänk dig en debatt om användbarheten av religion kontra vetenskap. Sven kanske hävdar att vetenskap är bättre än religion genom att påstå att Hubble-teleskopet aldrig skulle komma ut i rymden och lyckas fotografera Vintergatan om vi förlitat oss på religion istället för vetenskap. I det här fallet är poängen att vetenskap bredvid religion är det mest användbara. Per i sin tur anser att religion är bättre än vetenskap och påpekar då att Sven har fel eftersom Hubble-teleskopet aldrig tagit något fotografi av Vintergatan. Utsagan om kortet på Vintergatan är samtalets red herring. Per har rätt om Vintergatan och kan rent av vinna debatten på det, trots att Sven har rätt i debattens sakfråga. Syftet med debatten var ju att ställa argumenten för användbarheten av religion och vetenskap mot varandra, inte diskutera vad Hubble har eller inte har fotograferat.